Sonja här och... Nej. Hej hej, Sonja här. Jag spelar Justine Strula och jag ska svara på lite frågor. Okej, första frågan. Som är jättefin. Det står, du är så vacker. Om man har en dröm att bli skådespelare, hur går man tillväga då? Älskar dig. Jag har ju spelat så mycket teater innan. Sen söker man ju jobb också. Det är så man får jobb. Till exempel på vissa hemsidor eller om man ser att det är någon audition någonstans så kan man ju gå till den. Och provfilma. Jag glömde att hålla koll på tiden lite. Eller, så fallet är inte det. Det är mest fall lite... svart. Ja. Hur gammal är du? Jag är 16. Jag fyller år i maj så jag är 06. Och hur är det att spela en queer karaktär? Ja, det är väl bra. Alltså jag är ju queer på riktigt också så att jag har inte fått något hat eller någonting så det är jätteskönt. Hur var det att låtsas svimma? Var det svårt att vara i sån karaktär som du var då? Jag dog lite av skrattattack några gånger, minns jag. Men det gick bra till slut. Fan, Justine, hallå! Justine, vad hände? Jag behövde inte göra så mycket, jag behövde bara ligga på marken och vara död. Så det var ju inte det svåraste jag gjort ändå. Till Justine. Du är den finaste som finns. Plus, vad är din favoritchoklad? Apelsinkrokant är jättegod. Ja. Eller typ... lakritshallon. Är Justine lik dig som person? Säsong 2 så kände jag att hon kanske var lite mer lik mig. Innan hon blev knarkare. Jag menar ganska lätt påverkad av andra. Har hon varit. Hon är egentligen en ganska självsäker karaktär. Gillar du hur din karaktär har utvecklats? Eller gillar du gamla Justine? PS älskar Strula. Jag gillar henne typ mer i början. Hon har blivit roligare att spela för att det är mer, hon går igenom mer saker. Men som karaktär kanske jag tyckte bäst om henne i början. Och sen i 4:an så blir hon ju lite mer som sig själv igen. Hon hade en dålig period där i säsong 3. Var inte bra. Varför är det så mycket alkohol i Strula? Och varför var det droger i förra säsongen? PS älskar Strula. Just drogerna vet jag skulle vara fokus på att det är något dåligt. Tyckte du att det var jobbigt att träffa nya människor? Nej, det tyckte jag nog inte. För jag kände ju inte dem när jag började här. De kände varandra redan innan, men jag tyckte det var ganska kul. Tack för att ni har kollat mig. Tack så jättemycket för era frågor och för att ni har tittat. Ni får gärna kommentera här nere vad eller vem ni tycker ska svara på frågan nästa gång. Så ja, prenumerera. Vi ses. Hejdå.